En fråga då. Hur kan det finnas en god Gud, frågar sig många, när det finns så mycket ont här i världen? Jag fick den frågan av en kvinna på ett arbete en gång jag hade. Hon sa att de hade ju bett Jesus för det lilla barnet och det dog ändå. Och de hade bett Jesus för det och det och det och det träffade ändå inte. Och då hon hade flera, många exempel på det där. Och då det är det så här att jag svarade att du vet att i ditt lilla huvud så ryms inte svaren på alla frågor du ställer. Det är många gånger retoriska frågor och egentligen så ryms de inte heller i mitt huvud. Det är snarare det att vill du ha med Gud att göra, då kommer du få svar. Men vill du inte ha med Gud att göra, då ställer du ju alltid upp en massa retoriska frågor. Mm. Ja, Bibeln har ju ett svar. Det var ju fullkomligt från början. Gud fullbordade allt på sjunde dagen. Det är fullkomlighetens tal. Tydligen. Ja, men sen händer det någonting. Alltså, du har ju alltings förgängelse. Allting går ju sönder. Termodynamikens andra lag. Mm. Allting går sönder. Det krävs intelligens för att du ska gå in i ett garage och städa ditt garage. Du måste tänka på var du lägger sakerna, strukturera. Men det faller ihop av sig själv. Alla djuren dör ju ut. Vi har ju massor med sällsynta djur som vi ska liksom skydda från utdöende. Det blir inga nya djursorter. Vi ser ju inte det någonstans. Det finns ingen mellanform mellan katt och hund. Du har inga fiskar som krävlar upp på land. Antingen så har den ingen fena, inte duglig för att simma, eller så har den ingen duglig fot att gå runt med. Och då ställer man sig ju frågan att hur kom det här alltihopa till? Och det var den här konflikten egentligen jag hade, att slumpen och man tittar på det som redan finns som inte människan har skapat, va? Det är så många, många, många miljoner gånger mer avancerat än den värsta dator vi kan skapa, rymdraket, allt det där som vi kan tillmäta att det är skapat av en intelligens med en mening, huset. Det bestrider vi ju inte. Men plötsligt när vi då kommer in på det biologiska livet, då plötsligt ska vi försöka få till det att det inte är någon författare eller designer. Snarare är det väl en designer som har författat även livet, va? Alla förnimmer vi ju det, va? Så, och egentligen så, då, det Jesus talar om, han talar om frukten. Av frukten ska vi känna trädet. Det gjorde att jag inte har kunnat, trots att jag är uppvuxen i skolan med evolutionsteori och darwinismen, så har inte jag kunnat se sanningsvärde i den teorin. Nu var det egentligen också det lite grann att jag såg den väldiga plåga det lettiska folket fick genom ateismen, darwinismen, kommunismen, socialismen, hur de betedde sig där borta. Det gjorde att jag märkte att den var vidrig, den frukten. Den stämde inte med det här att det borde finnas en designer. Mm. Ja, just det. Om inte det finns någon gud, då är allt tillåtet, brukar man säga. Ja, visst. Jag menar, då är jag min egen gud. Och det vet jag vilken ynklig gud det är. Mm. Det är någon kanske som säger, jag är gud. Ja, men den guden förmår inte hjälpa mig. Det är väl det största misstaget som socialismen gör överhuvudtaget, att man förnekar Gud alltså. Ja, det finns ju socialdemokrater i Sverige som tror på Gud. Det är jättebra. Säkerligen kommunister också som anser sig att de vill tro på denna Jesus. Alltså jag tror att Gud har lämnat efter sig spår där vi kan finna honom. Men detta plurrar ju runt väldigt mycket med mänsklig filosofi hela tiden. Då är det inte liksom lönt att kämpa så väldigt mycket med de här mänskliga filosofierna, för de är inte dömda att lyckas. Alltså Darwin, han levde på 1800-talet och den filosofin, den är ju egentligen helt förbipasserad idag och gammalmodig. Det är konstigt att det överhuvudtaget finns de som tror på det fortfarande med alla forskningsrön som har kommit fram. Ja, men den har kanske mer en filosofisk anledning, ja, evolutionsteorin, för att den gör det legio för mig att bete mig med armbågen mot andra människor. Mm. Den mest anpassningsbara överlever, the most fittest survives. Då blir det ju det att detta startades ju på 1840-talet. Ja. Och då hade ju engelsmännen gjort sig av med slaveriet. Och då måste ju de ha en ny filosofi som gör det
tillåtet att bete sig med armbågen mot koloniala folken. Och då passade ju då evolutionsteorin väldigt bra. Och även för Karl Marx. Han dedikerade ju sitt verk Das Kapital till Darwin. På grund av att den passar ju filosofiskt, va? Den mer anpassningsbara, The Most Fittest Survives. Den boken har ju alltså en titel, den här The Origin of Species, arternas ursprung. Men den har också en längre titel. Det hade man på den tiden. Och den löd ungefär som så att To the Fortune of the Beneficial Races. Alltså till fördel för de utvalda raserna. Det var så rasbiologiskt som Darwin skapade detta för. Och det passade ju den engelska societeten väldigt bra. Samma som att han skrev ju väldigt nedsättande skrifter om kvinnor. Att kvinnan var oduglig som sådan skapelse. Och det här har man ju gjort en socialdarwinistisk tanke av, om man spelar vidare på den här. Alltså, vissa människor tycker att den passar väldigt bra med att jag får göra som jag vill. Gud finns inte, Gud syns inte. Och han bryr sig inte, va? Men intressant är också att en som heter Wallace, han kom egentligen fram med evolutionsteorin före Darwin och samarbetade. Men Wallace, han tog avstånd från den sen, för han såg att de här så kallade primitiva folkerna, infödingar, de var precis lika intelligenta som vi. Om de föddes i ett samhälle och kunde sköta maskiner precis som vi, så han såg att det stämde inte. Men det har man hållit tyst om. Min farfars största förvåning i livet, det var när han slutade universitetet i Lettland. Då mötte han bondgrabbar ute på vischan och han märkte att de inte var ointelligenta. Alltså, vad har de tutat i honom i de här studentföreningarna? Att du är intelligent och du är alltså för mera än någon annan för att du har kunnat studera. Ja, det är tvärtom. Jag har jobbat på högskolan och sett att det var många bondgrabbar i en klass och de var lyckats mycket bättre än andra som inte hade fått använda sina händer och sin hjärna praktiskt. Kunskapen är ju som ett klot. Ju större klotet blir, desto större blir ytan emot det okända. Mm. Endast en dumme tror sig förstå allting. Den kloke kan du lära någonting nytt. Mm. Jag kommer ju aldrig veta allting, men vad kul. Det var en intressant liknelse du tog. För det är, man säger om gapens gud, God over gaps, alltså att vi tar till Gud när vi inte kan förklara saker. Men sanningen är den att ju mer vi forskar, desto större blir gapen, alltså desto större blir frågorna. Så nu vet vi verkligen mycket mer om vad vi inte vet idag. Ja, men detta hände också när jag mötte Jesus. Att jag tordes närma mig det som jag aldrig hade tordats närma mig förut. Därför att Gud städade åt mig, som jag sa. Mm. Jag var försenad till en lektion. Det var så markant. Jag märkte det på klockan och kära någon. Så jag rusade till bilen, iväg till Irsta, glömde böckerna, skulle ni inte stan till vårdskolan igen. Och läraren var en halvtimme försenad. Jag tänkte, Gud, var det du? Kanske. Jag råkade göra om det för en annan lärare och en kvart försenad. Jag bad Jesus förlåta mig igen. Du märker väl att bad Jesus förlåta mig. Alltså, jag är ju inte perfekt, va? Jag tror ju på snarare på en som är perfekt. Och denne förmår till och med hjälpa mig. Läraren var igen en kvart försenad. Och så här städade Gud de grodor jag själv fabricerade i mitt liv. Mm.